Persson en boll mot Orlov. Och så tvekar Rinne. Jakob Orlov rakt på Rinne. Vilket läge för Hammarby. Här finns läge att ställa om för Örebro. Gersic mot Per Eriksson som ju är snabb. Per Eriksson, Ögmundur Kristinsson. Och här, hoppsan, hoppsan. Astrid Ajdarevic! Så nära är han sitt första mål för Örebro, Astrid Ajdarevic. Han kör en fräckis. Sävarsson. Det inlägget är bra mot Orlov! Jakob Orlov, 1-0 Hammarby. Ja, ett Hammarby som vänder spelet och kommer fram. Vi ser det här fallet där man plötsligt inne med två spelare. Gör det betydligt tuffare för Örebro att ta hand om den. Orlov, vilken styrka i nickspelet. Ajdarevic med sin fina vänsterfot. Många örebroare i mitten. Här, Per Eriksson! Vilket anfall av Örebro som kvitterar! Ja, de har tagit mycket framåt. Men när det väl händer någonting, då finns det kvalitet hos Ajdarevic och hos Per Eriksson. Ja, det gör det verkligen. Och hos Nordin Gerčić skulle jag vilja säga också, som tidigt håller i bollen. Vänta på löpningarna. Löpning 1 får komma, bollen kommer inte där. Löpning 2 sätter han ut bollen på Robert Ovan Persson. Sävarsson med nytt bra inlägg den här gången mot Torstein Bö. Fredrik Torstein Bö rinner med en jätteräddning. Det är en väldigt svår parad av Rinne. Sätra. Torstein Bö går i djupet. Har Björnqvist koll på det? Ja, inte riktigt. Torstein Bö. Torstein Bö! Rinner ut igen! Och två gånger om på kort tid så räddar Jakob Rinne Örebro. Björnqvist med inlägg, det är bra. Och nytt läge Örebro! Och nytt mål Örebro! Astrid Ajdarevic! Ja, det är inläggsspelet som fungerar för gästerna. Andra gången. Och den här gången Ajdarevic. Axén applåderar. Ja, och andra gången där man tar sig fram. Man har inte haft jättemånga anfall, men när man gör det så gör man det väldigt metodiskt. Det vill säga man slår inte första passningen ut här. Ett bra läge för Broberg att egentligen ta bollen framåt. Nej, ut med den på kanten och så ser vi att man kan fylla på. Gott om spelare i boxen. Tre spelare igen i boxen. Två starka dessutom, både Per Eriksson, förlåt, och inte minst då Astrid Ajdarevic. Ajdarevic lägger en längre hörna och det är riktigt farligt. Jätteräddning från Kristinsson. Ett mycket svårt nummer utav hemmakeepern. Och så där nära är det 3-1 Örebro, Martin Broberg. Bakir Sioglu med ny Hammarby-hörna. Skottläge för Johan Persson och rinner där igen. Hur ser han att den där bollen kommer? Broberg. Och det är riktigt vass räddning ifrån Ögmundur Kristinsson som förnekar Örebro ett tredje mål i matchen. Fint gjort utav Orlov. Inspelet mot Sävarsson och titta så nära Linus Hallenius är att kvittera för Hammarby. Var det där chansen? Rutinerat av Nordin Gerčić. Publiken går hem. Matchen är över. Örebro borta besegrar Hammarby med 2-1. Efter det att Hammarby tagit ledningen i matchen. Och Jakob Rinne, en av de stora matchhjältarna för gästerna.